Kristus frid, mina älskade. Med kraft av den heliga ande så ska det förkunnas idag här om Herren Jesus Kristus, om hans nåd, om frälsningen, om hans kärlek. Och det ska ske här i Sergels torg-plattan. I Jesu namn. Amen. Så, mina älskade. Hörrni, mina vänner. Det är så många människor på vår jord som söker efter svar. Som gör vad? De söker efter svar. Många undrar egentligen, var kommer de ifrån? Många undrar, vad är meningen och målet med livet? Många undrar, vad kan man få tag i en sann kärlek, frid eller glädje? Många undrar hur de kan bli befriade från sig själva, från depression, ångest, självmordstankar, tvångstankar och rädsla. Människan på ena eller andra sätt letar efter sin identitet. Vissa fortsätter att kämpa och söka, vissa ger upp. Men det jag vill bara säga till var och en av er som lyssnar idag, mina vänner. Den här världen vi lever i, det är en fallande värld. Det är inte en stabil värld. Allting förändras. Och människorna också förändras. Du också förändras, min vän. Du kan svika, andra kan svika dig. Vissa tror om de bara åstadkommer mer materialism, saker, materiella saker, de kommer få glädje. Eller någon speciellt utseende. Eller någon speciellt form i kroppen. De tror att det kommer mätta deras själ eller kunna uppfylla deras tomhet. Vissa tror bara för att de kan åstadkomma mera pengar, då kan de verkligen hitta en lycka. På en eller andra sätt, människan letar efter meningen och målet med livet. Även om man inte bekänner det. Alltså även om man inte vill ödmjuka sig och kunna liksom fråga, vad är meningen och målet med livet? Varför är jag här? Vad är jag på väg efter döden? Ändå man gör det, även om man inte vill erkänna det. Ibland man försöker fylla upp tomheten med vänner. Eller med alkohol, eller med sexuell omoral, eller med att resa runt, eller att man shoppar mera kläder, eller att man byter jobb, eller ibland man vill byta till och med området, eller man vill till och med flytta från själva landet man lever i. Ibland man vet inte vad man ska ta vägen, för att man vill sticka från sig själv. Man orkar inte med sig själv och man trivs inte med sig själv till och med. Och så går man runt i en cirkel. Och i den här cirkeln man provar på allt möjligt. Man provar på. Och synden har grepp om denna själen. För problemet, oavsett vad du kan åstadkomma, så länge du lever i synd, du är slav. Jag upprepar här igen. Det spelar ingen roll vad du kan åstadkomma. Det spelar ingen roll vad du äger eller inte äger. Det spelar ingen roll hur du ser ut. Det spelar ingen roll var du kommer ifrån. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll vilket mål du har framför dig. Och även om det kommer till uppfyllelse, det spelar ingen roll. Så länge du lever i synd, du är slav. Den som lever i synd, står i Bibeln, är slav under synden. Och en person som är slav, den kommer aldrig vara lycklig. Spelar ingen roll hur mycket du försöker mätta dina känslor. På en eller andra sätt. Det kommer inte hjälpa dig, för känslorna förändras. Min vän, idag vill jag bara säga till dig att du måste bli född på nytt om du ska bli riktigt fri. Om du ska få sann kärlek, frid och glädje, gemenskap och relation med Gud, så måste du födas på nytt. För Bibeln säger angående den här slaveriet, alla har syndat och förlorat härligheten från Gud. Det står i Romarbrevet 3:23. Bibeln berättar klart och tydligt och uppenbara vem Gud är, vad synd är, vem änglarna är, vilka är de som har fallit, demonerna, Lucifer, vem människan är, vad Guds kärlek är, vad hans plan är, vad himmelen är och vad helvetet är för något. Bibeln talar klart och tydligt om det där. Och den berättar också om räddningen och frälsningen
Så vem än du är som hör mig, min vän, idag vill jag bara säga till dig, det glada budskapet är att du inte behöver längre leva i slaveri. Du behöver inte leva i hat mot andra eller mot dig själv. Du behöver inte leva i synd av homosexualitet, sexuell omoral, drinkeri, mod, hat, bitterhet, rädsla, droger, försäljning av droger, förtal, girighet och högmod. Du behöver inte leva längre slav under andar, utan du kan bli fri. Det finns en sann frihet. Denna friheten kan du få bara om du vänder om till Herren Jesus Kristus. Jesus Kristus sa all ära till honom i Johannes 10:10, Johannes evangeliet. Men jag har kommit för att det ska ha liv och liv överflöd. Jesus säger också i 11:28 i Matteus evangeliet, kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter, jag ska ge er vila. Jesus säger också i kapitel 7, vers 37, i början av det där, vers 37, i Johannes evangeliet, på den högtiden, på den sista tiden, stod han och ropade och han sa, om någon är törstig, kom till mig och drick. Min vän, Herren Jesus Kristus är svaret på allt. Jesus Kristus är den enda som kan förlåta alla dina synder och föda dig på nytt. Förvandla dig, ge dig ett nytt hjärta och ett nytt liv. Jesus Kristus är den enda som kan befria dig från all slaveri. Och från syndens slaveri och från besatthet av onda andar. Jesus sa så här, vad hjälper en människa om människan vinner hela världen men förlorar sin själ? Vad hjälper dig när de andra ger dig uppmärksamhet men du fortfarande är tom inombord? Vad hjälper dig när du kan åstadkomma saker och ting men du själv är förlorad själ och vilsen själ? Vad hjälper det dig? Tänk efter lite grann och låt inte människorna slava dig. Du behöver inte leva i slaveri av din lust och begär som plågar dig dag in dag natt. Hela tiden du plågas av detta. För de som lever i synd, de lever i plågeri. De hatar sig själva. De ändrar hela tiden på deras utseende. De trivs inte med sig själva när de tittar på sig själva i spegeln. För att de är helt blinda i deras sinne och de har onda andar. För problemet är inte vad du äger eller inte äger eller hur du ser ut eller inte. Problemet är att du är en syndare som behöver Guds nåd, hans barmhärtighet, hans kärlek, hans förlåtelse. Och Jesus har redan gjort det klart på korset. Oja, 3:16 säger så här, Johannes så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. För att vara en som tror på honom. Endast de som tror på honom kan bli frälsta. För det är en frivilliga. För var och en som tror på honom inte ska gå förlorat av evigt liv. För du har en frivilliga att bli frälst. Att ta emot Guds nåd. Att låta den heliga ande förnya dig och befria dig. Att låta Kristus Jesus läka alla dina sår. Förlåta alla dina synder. Och du får gemenskap och relation med Gud. Inte religion. Och inte massa religiositet. Men gemenskap och relation med Kristus Jesus. Det är det som är meningen och målet med livet. Att du får din sanna identitet. Att du inser och förstår att av Guds kärlek du är skapad till Herrens avbild. Att det finns en plats för dig i himmelen. Att du behöver inte hamna där Lucifer ska vara i evig eld och svavel. Du behöver inte gå förlorad, min vän. Du behöver inte gå förlorad. Du behöver inte leva i slaveri. Du behöver inte låta andra styra dig. Som jag sa tidigare, problemet är inte hur du ser ut. Problemet är att du lever i synd. Och den som lever i synd är barn till djävulen. Är vad? Barn till djävulen. Den som lever i synd är djävulens slav. Och djävulen är ute efter en sak. Att du ska plågas i evig eld där han ska vara. Vad för något? Där han ska vara. Han vill att människan ska hamna i helvete. Men Kristus vill att vi ska hamna i himmelen. I himmelen kommer du aldrig in så länge du lever i synd. Och om du dör i din synd, du hamnar i evig eld. När Gud skapade himmel och jord, skapade allt och alla, så skapade han Adam och Eva. Inte Adam och Erik. Gud skapade en man och en kvinna till sin avbild. Och välsignade dem. Och fogade dem.
Familjen och äktenskap är mellan man och kvinna. Familjen är helt enkelt man, kvinna, barn. Pappa, mamma, barn. Det finns inte mamma, mamma eller pappa, pappa. Det finns han och hon och ingen hen. Det där är uppror emot Gud. Och det är hat. Alla som har gått denna vägen, de gör uppror emot Gud. De hatar Gud, de hatar sig själva. Och det enda de går efter är vad? Lust och begär. Det handlar om synd, det handlar inte om kärlek. De vet inte ens vad kärlek är för något. Kärleken är inte uppblåst. Kärleken söker inte sitt. Kärleken är inte högmodig. Kärleken gläder sig inte över det som är ont. Synd är ond. Kärleken är, den är tålmodig. Kärleken ser vi den uppenbarar sig på korset. Jesus tog våra synder på korset så att vi vänder om blir räddade. Han krossade döden och uppstod på den tredje dagen. Och han sa det redan innan. Jag är uppståndelsen i livet, så Herren Jesus, den som tror på mig, även om en han dör, ska han leva. Så Jesus kom inte för att vi ska fortsätta att leva i synd. Ingen drinkare arvar Guds rike. Ingen homosexuell arvar Guds rike. Ingen sexuell omoral. Ingen lögnare, ingen tjuvar, ingen mördare. En homosexuell är som en mördare och som en tjuv. Synd är synd. Synd har ingen mått. Synd har ingen färg. Synd har ingen storlek. Synden emot Gud. Låt oss dö. När Gud skapade människan, han skapade inte människan för att människan skulle dö. Döden kom in till människan på grund av synden. Spelberoende är en synd. Att gå efter sin egoistiskhet, sin egen väg, är en synd. Gud finns och domen kommer att komma. Jesus kommer att komma, det är en tidsfråga. Djävulen vill inte att ni ska höra sanningen. Oh ja, men han ska brinna i evighet tillsammans med alla som följer honom. De ska slängas i sjön av eld och svavel. Och var och en som inte har vänt om till Herren Jesus Kristus och vänt om till Guds nåd och hans kärlek, det som uppenbarar sig på korset, och var en som inte lät sig blivit född på nytt genom anden och vatten, ska hamna i evig eld med djävulen. För det var deras val. Men Bibeln säger också så här: idag är frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst, förhör den till era hjärta. Förhör det inte ditt hjärta. Min vän, förhör det inte ditt hjärta. Skillnaden mellan dig och de som är i helvetet, de plågas. Och ingen unge ska rädda dem. De kommer aldrig komma ut därifrån. Det är en evighet. Men du kan vända om. Du kan bli född på nytt. Du kan bli en ny skapelse. Du kan få ta emot Guds ofattbara kärlek. Gränslösa och ovillkorliga kärlek. Lust och begär är inte kärlek. Lust och begär i synd, det är en ondska. Alla som lever, ni vet inte ens vad kärlek är. Kärlek har en definition. De som lever i sexuell omoral, de vet inte vad kärlek är. De som lever i droger och säljer droger, kriminella, lögnare, mördare, hycklare. Alla som lever i synd vet inte vad kärlek är. Synd är ingen kärlek, Gud är kärlek. Och var en som förblir i Gud förblir Guds kärlek i honom och han förblir i Gud. Och Gud visar sin kärlek på korset. Homosexuella vet inte vad kärlek är. Det handlar om lust och begär. Vad för något? Lust och begär. Gud sände eld över Sodom och Gomorra. Han varnade dem hela tiden, men de ville inte vända om. Sen kom hans dom. Och vad hände i Noas tid? Ja, han dränkte denna världen. Absolut, Gud är rättvis. Ni vill ha en Gud som kiklar på er. Man vill ha en Gud efter sin egen begär och lust i sina tankar. Det finns inte det där. Ni får bara onda andar på er när ni gör så. Men när ni vill ha den sanna levande Guden, då ska du, min vän nummer ett, bekänna att du är en syndare. Nummer två, att du vänder om till Jesus Kristus. Nummer tre, du låter dig bli döpt. Du blir en ny skapelse. Och nummer fyra, att du följer Herrens ord och blir Jesu lärjunge. Då kommer du bli räddad. Då kommer du ha sann relation med Gud. Du kommer älska Gud av hela ditt hjärta. Älska människor som du älskar dig själv. Och du kommer att förkunna sanningen. Och sanningen kommer alltid göra dig fri. Thank you.
Då går vi tillbaka till det där. Lösningen är att man vänder om från sina synder. Jag som talar till er, jag köpte droger per kilo och sålde droger. Jag var en grov kriminell. När människorna tittade snett på mig, jag kuttade dem. Jag hade onda andar i mig. Ingenting kunde få stopp på mig. Jag förbannade Gud, jag förbannade människor. Jag drack, jag rökte, jag festade. Jag levde i sexuell omoral. Jag var en muskelpaket. Jag gjorde allt du kan tänka dig. Men ingenting kunde tillfredsställa min själ. Ingenting. Och en dag när jag var på väg hem, jag blickade upp mot himmelen och jag sa: Gud, om du hör min bön, varför har du skapat mig? Jag vill veta varför jag finns, för jag orkar inte leva och jag vill dö. Men om det finns helvete, uppenbara för mig. Efter några dagar jag går in i mitt rum, jag faller ner på mina knä och jag gråter och jag ropar och jag säger: min skapare, visar mig sanningen. Jag är en syndare, förbarma dig över mig, jag orkar inte. Gud, hjälp mig. Jag ropar till någon som har skapat allt och alla, jag vet inte ens vem det är. Om du säger till mig: Gud är skaparen, och sen då? Till och med onda andar, självaste djävulen vet att Gud är skapare, sen då? Vad hjälper det att veta att Gud är skaparen, sen då? Men att ha relation med Gud är en annan sak. Inte religion, inte religiositet, inte man blir som en robot, utan en gemenskap och relation. Och du kan inte ha relation med en Gud som inte uppenbarar sig för dig. Så när jag satt och ropade, så kom Jesus. Och när Jesus Kristus uppenbarade sig för mig, han berättade för mig vad han har gjort för oss på korset. Och han sa att han älskar mig. Han sa till mig: min son, var inte rädd, jag älskar dig. Läs Bibeln, jag är sanningen. Och var inte rädd. Jesus Kristus har gjort mig fri från droger, försäljning av droger, från drinkeri, från rökning, snus, sexuell omoral. Han befriar mig från rädsla, hat, bitterhet. Jag blir totalt förvandlad. Han räddade min familj också. Han räddade några av mina kusiner. Han räddade en av mina vänner. Än idag, Herren Jesus Kristus räddar människor. Bibeln säger han har namnet över alla andra namn. Och ja, namnet Jesus är över alla andra namn. Och Bibeln säger var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Den kärleken som Jesus kan ge dig kan ingen annan ge dig. Ingen kan älska dig mer än Jesus. Han kan befria dig, läka alla dina sår och förlossa dig. Du behöver inte leva i rädsla och du behöver inte hamna där djävulen ska vara, i evig eld. Du kan bli fri, min vän. Du kan bli fri. Du kan bli fri. När sonen gör er fria, då blir ni sannoliken fria. Och Jesus vill befria dig. Jesus vill rädda dig. Jesus vill förlåta dig alla dina synder. Det räcker inte att läsa om hans gudomlighet i Bibeln. Och hans herrdöme. Det räcker inte att ha en plats i församlingen. Det räcker inte att man bara lovsjunger och går och man tänker att man ärar honom. Det räcker inte det, min vän. Du måste ha ett förbund med Gud. Och du kan aldrig ha ett förbund med Gud om inte du vänder om av hela ditt hjärta till Herren Jesus Kristus och tar emot honom och föds från ovan. Himmelska fader, han sände sin heliga ande över dig och du blir en ny skapelse. Bibeln säger om någon är Kristus, då man är en ny skapelse, det gamla är förbi, något nytt har kommit. Du kan bli fri, det spelar ingen roll vad du äger, det spelar ingen roll hur du ser ut, det spelar ingen roll vad du har åstadkommit, det spelar ingen roll. Utan Jesus Kristus, du är en förlorad själ. En förlorad själ, priset för dina och mina synder och alla människors synder betalades på korset. Det kommer aldrig gälla dig om inte du vänder om och tar emot. För du har frivilliga att ta emot eller stå emot. Men Jesus säger i Bibeln: vänd om till mig alla folk, för att jag är Gud och ingen annan kan frälsa. Herren Jesus är Gud av Abraham och Isak och Jakob. Han är allas Herre och Gud. Han har all makt och han har vunnit seger genom korset. Han har vunnit seger genom korset. Han har vunnit vad? Seger genom korset. Du kan bli fri, min vän, från din psykisk ohälsa, mentala ohälsa. Spelar ingen roll vad du går igenom. Jag vill bara säga till dig, psykologerna kan inte rädda ditt liv, men det kan Jesus Kristus. Jesus älskar dig. Min vän, du kan ropa och be till honom. Han hör din bön och han kan uppenbara sig för dig och han kan befria dig. Ingen har gett människans värdighet förutom Herren Jesus genom hans dyrbara blod som rann på korset.
Du har inget liv utan Herren Jesus. Ingen värde. Det spelar ingen roll vad du har för människor runt omkring dig. Eller vad du äger eller vad du kan åstadkomma eller inte. En dag ska till och med din kropp läggas i graven. Har aldrig tänkt på vad du ska ande. Din ande och själ, vad den ska ta vägen. Det finns bara en enda frälsare, Herre och Gud, som kan rädda och befria och hela och förlossa. Hans namn är Jesus Kristus. Och Jesus Kristus är enda vägen till himmelen. Det vittnar om honom Bibeln, alltså skriften, lagen och profeterna. Att var och en som tror på namnet Jesus Kristus blir frälst. Vad betyder hans namn? Gud frälsar. Han är allas Gud och Herre, han är inte vem som helst. Det som du läser om egentligen när han går och äter och dricker och sover i vaknar, det är hans mänsklighet som han tog från jungfru Maria. Men innan han tog människoform genom henne, innan han gjorde det och han kom i människoform, han har alltid funnits. Jesus är Gud. Amen. Det här älskade brodern, han var helt borta. Han var slav under onda andar. Och hela hans liv handlade om att människorna ska fördärvas genom det livet han levde och genom ordet. Men Kristus, vår levande Gud, har räddat honom. Jag hörde hans vittnesbörd. Jag såg det genom YouTube och jag prisade vår Gud för det där. Halleluja. Så jag uppmanar er, alla mina syskon, att lyfta honom i bön. Och välsigna honom. För ni vet hur det blir när man kommer till Jesus. Då börjar striden. Men den som är i honom är starkare än den som är i världen. Så vi kan lyssna nu vad han har att säga. Absolut. Jag vill bara förklara för er alla att jag har varit kriminell. Mitt vittnesbörd är ganska grovt. Från droger till mordförsök. Jag brukade sälja vapen. Och när jag satt inne i häktet så började jag läsa evangeliet. Efter att jag läste evangeliet, jag läste klart den, gick jag vidare till gamla testamentet för att förstå lite vart vi kommer från ursprunget. Och det jag vill säga till er att vittnesbördet, alla har ett eget vittnesbörd. Vissa kanske inte är lika grovt som de andra, men ett vittnesbörd är grovt för att det är det som har tagit er till Jesus Kristus. Och jag vill förklara för er att läs evangeliet och försök hitta Jesus Kristus, för det är den enda guden. Och när ni väl blir frälsta så får ni något som heter den heliga anden. Det är moralisk kompass som kommer leda er rätt. Jag lovar er, Jesus är den vägen ni aldrig kommer ångra att ni har tagit. Och det är aldrig för sent. För i Bibeln så står det, den sista kommer bli den första. Så är ni sugna på att läsa evangeliet eller läsa Bibeln men ni har inte tid, försök att inte försumma ordet, utan bara kör på det. För jag lovar att Jesus kommer det bästa valet ni någonsin har valt. Tack så mycket. Yes, amen. Tack så mycket. Jag heter 50, jag kallades för 50 Räven, men jag heter Mero nu. Ja, Gud välsigna er alla. Tack så mycket. Amen. Ja, mina älskade, vi prisar och ärar vår levande Herre och vår Gud Jesus Kristus för hans nåd och för bönsvaret, för evangeliet som når upp till människor för att de ska inse och förstå att det finns ett hopp som kan frälsa dem, att det inte är sent. Sprid den här videoklippet, lägg tummen på den. Var beredda, mina älskade, och var inte rädda, Guds älskade folk. Till sist bli starka i Herren och hans väldiga kraft. Släck inte anden. Låt er förnyas till ande och sinne. Låt Herren ta er djupare. Gud är oändlig. Begränsa inte vad Gud vill göra. Inte i din relation med Gud och inte i din bön. Och inte i tjänsten. Inte i någonting. Be honom att släppa dig helt och hållet. Våga. Halleluja. Våga. Gör det här. Var ivrig i bönen. Då kommer Guds heliga ande komma över dig som en flod. Och den tar dig djupare och den översvämmar dig. Halleluja. Och du kommer njuta av Herrens relation som aldrig för. Och hans frid och kärlek och nåd. Han säger ju själv. Ropa till mig så ska jag visa dig saker och ting som du inte visste om. Det säger han i Jeremia. Halleluja. Så mina älskade. Fortsätt att be för oss. Och be för tjänsten. Ta emot Jesus min vän om du inte har tagit emot dig. Det kommer vara frälsningsbön på slutet. Halleluja. Prisa Herren och välsigna honom, mina älskade. Låt er tacksägelse överflöda till Herren. Och ära honom för att vi har en mäktig konung som har segrat genom korset. Och han har krossat döden och han har besegrat djävulen och världen. Och vi vandrar i hans seger. Halleluja. Må Herrens nåd och frid och kärlek vara med er allihopa. Och må Herren beskydda er och styrka er, mina älskade. Och ta er djupare och ni bär rikare frukt till hans ära. Halleluja. I Jesu namn. Amen, amen.